Vi säger god förmiddag och välkommen till Leif GW Persson. Tack. Hur har veckan varit? Jo, det är inget större fel på veck. Det låter bra. Måste ju börja med att kolla varje fall. Du, vi har en del fall vi ska titta på den här veckan. Bland annat så blev du i torsdags känt att en svensk fotbollsprofil åtalas misstänkt för 2 våldtäkter vid samma tillfälle. Mannen är misstänkt på sannolika skäl. Och här ska ju prövas då den nya samtyckeslagen. Det har ju blivit många rubriker bara idag. Aftonbladet säger att det skrivs om det här. Precis, ja. Ja, det som den där artikeln handlar om, det är att hon har gjort den på sin telefon. Så hon spelat in det här medan det pågår i huvudsak. Det är något uppehåll där mitt i, men det är en drygt 40 minuter lång inspelning. Mm. Och hon menar då att detta, hon och hennes ombud menar att det tyder på att hon inte har samtyckt till det här. Medans försvararen och fotbollsprofilen hävdar motsats. Så båda sidor använder det här som bevis? Ja, det kan man säga. Och det är intressant. Om man nu ska hålla på med sådana detaljer så är det första gången vi har en ljudinspelning av ett åtalat övergrepp. Och det som gör den här frågan aktuell, för att hade det hänt före halvårsskiftet i år så hade det aldrig gått till åtal. Det är ju den nya samtyckeslagen. Man har vidgat det straffbara området. Så att nu krävs det att för att kunna genomföra en sån här sexuell handling så ska den här som man har den med, hon, för det är nästan alltid en hon ska då genom en ord eller handling ha gett sitt samtycke. Och det menar ju då fotbollsprofilen att hon har gjort. Och hon menar att hon inte har gjort det. Och i botten ligger den här inspelningen. Är det ett komplicerat fall? Ja, det tror jag. Men samtidigt, vi har ju fått några domar nu enligt samtyckeslagen. Och bland annat en i hovrätten ganska nyligen mot en annan profil, en kulturprofil. Mm. Han dömdes då för ett fall där han inte hade haft samtycke, tyckte man. Vänta nu pratar jag strunt faktiskt. Det måste varit före. Han skulle ha dömts för ett fall till om den lagen hade gällt. Mm. Så att den har nu väckt rättvisans intresse. Och det har lett till fällande domar som jag annars inte skulle ha haft. Mm. Och med den här åtalet är det nog så att hade den här händelsen inträffat före sommaren då den nya lagen trädde i kraft så hade den inte gått till åtal. Ser du det här som ett knepigt åtal? Ja, jag får för mig att med tanke på att jag tycker man redan nu tycker man kan se en anpassning till den vidgade lagstiftningen. Så att det finns en betydande chans för att den här åtalade fotbollsprofilen blir fälld. Ja. Och oavsett hur det går så kommer det säkert att överklagas. Mm. För man letar stöd i högre rätt hela tiden. Det gör båda part. Ja, du vill båda parter. Vill ja, det verkligen ja, för att förstås få det prövat ordentligt. Mm.